Och nu över till någonting helt annat. After Darks medverkan i Melodifestivalen med låten Och när ni tar saken i egna händer resulterade i en femte plats i deltävlingen och gruppen missade därmed finalen. Men det deppades inte för det. Förutom att ha slagit rekord i ögonbrynshöjande löpsedlar så har gruppen också blivit en viral succé i Japan. Det visar sig nämligen att just det här ordet som japanerna tycker sig höra i titeln är väldigt spännande och kul att sjunga. Regler som förbjuder offentliga uttryck av sexuell natur, som det heter, kringgås i och med att man hävdar att man sjunger på svenska. Miljoner visningar i all ära, men inget slår väl originalet. Och när ni tar saken i egna händer, och när ni gör som de på till.